där jag kunde klara som jag borde. Fimpa cigaretten precis som Klara gjorde. Vill ju för min vän förklara att jag har en karaktär som Klara. Beundrar min granne Klara när hon lyckas sluta röka, pengar spara. Hon ska smyckas, hon kan låta bli att röka. Även jag vill sluta, jag försöka. Första dagen kan jag ju svara, jag rökte hälften av antalet bara. Den andra dagen gick som en dans, jag var glad och i full balans. Den tredje dagen den var svår den, den fjärde, ja går den så går den. Mot mig själv vill jag nu protestera, jag är hungrig och vill äta mera. Till doktorn jag gick, jag tala om bekymmer, att humöret dala, kroppen oro rymmer. Med en limpa cigaretter slapp jag ligga vaken svåra nätter. Och svaret det blev att du ska själv bestämma, bara kämpa på och spola ditt dilemma. Och att söka många flera som har lust att med dig motionera. Vägen hemåt nu jag tänkte på alla råd som min doktor mig skänkte. Aptit på mat man stilla kan, äta frukt det är gott minsann. Jag ofta är arg och gnällig, otålig och retligt besvärlig. Och receptet är att promenera i naturen och att meditera. Behovet försvann, jag slut i parförbundet. Fimpa cigaretten precis som Klara kunde. Tron och jag till slut ska vara lika rökfri som min granne Klara. Jag drömmer om glada fester vi ska göra, bjuda våra vänner och då ska de få höra om en liten rökfri gata. Blott på skorstensröken kan vi gnata. Mitt nikotin jag fått försaka, har jag min livsglädje nu fått tillbaka. Och maten har fått bättre smak, jag i ryggen känner mig rak. Min hosta var plötsligt borta och trapporna verkar så korta. Nu förbättrat jag har konditionen och nu börjar jag tro på visionen. Att du även kunde klara som du borde. Fimpa cigaretten precis som Klara gjorde. Och för alla sen förklara att du har en karaktär som Klara. Beundra det gör vi alla som kan lyckas. Sluta röka, pengar spara, de ska smyckas. Om du vill bli fri från röka är det värt att verkligen försöka. Det är värt att